Min dröm och egentligen mina planer är att jobba utomlands som sjuksköterska. Finnas för patienter där de behöver det som mest. Jag heter Nathalie och jag är sjuksköterskestudent vid Röda Korsets högskola. Utbildningen tycker jag är jättebra. Man har praktik i stort sett varje termin. Redan från termin 2 så går man ut på praktik. Och det tycker jag är väldigt viktigt. Eftersom att det här är något framtida yrke som man har valt. Så får man dels testa på, är det här någonting för mig? Det vet man då direkt. I termin 5 så gjorde jag ett Erasmus-utbyte på Madeira. Dels så fick jag prova på de olika praktikerna. Förlossningsvård, akutsjukvård, vård i hemmet. Men det bästa var nog de andra studenterna där. Så vi diskuterade utbildningar, umgicks och då surfade allt möjligt. Tipset till de som funderar att bli sjuksköterska. Sluta fundera, gör det.